Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag faktiskt att vi ska göra en liten cool graphic makeup. Följ ni mig på Instagram så har ni säkert sett den här bilden tidigare. Och jag tänkte faktiskt göra en remake på den. Så ja, är ni intresserade så kör vi igång på en gång. Och det första jag tänkte göra är att jag ska ta en vit kreolpenna och skissa ut där jag ska ha vissa linjer och så. Så jag vet på ungefär att de blir någorlunda jämna i alla fall, fast de inte kommer bli det. Så en vit kreolpenna och sen skissa fritt hur du vill ha det helt enkelt. Så på ett ungefär, det behöver inte vara perfekt för här kommer det ju, ja som sagt, rita över, eller sminka över, renare sagt. Och jag tänker så att jag låter det vara, så går vi in lite med ögonskuggorna först. Jag kommer använda lite produkter från Beauty UK och det här är deras Eye Primer FX Eyeshadow Primer. Så då kommer jag bara smacka på det. Kom närmare, kan ni se någonting? Thank you.
säger vi om looken? Personligen så älskar jag den. Lite annorlunda färger, graphic och ja. Det kanske inte är en vardagslook man går till jobbet eller till stan med. Men för fotografi, för någon photoshoot eller ta bilder till Instagram eller whatever, så är den skitsnygg och man kan ju skapa den hur som helst. För det är bara ett tema och ett tema kan du skapa hur du vill helt enkelt. Men tycker ni om den här looken så får ni gärna lämna en tumme upp. Och har ni någon förslag på tema, om ni vill att jag ska göra någon makeup look med något speciellt tema, så får ni gärna kommentera det i kommentarsfältet. Och ja, det var det för mig idag. Hoppas ni tyckte om videon, så får ni ha det superbra. Så ses vi i nästa video.